and there were more rats. Increktare!
Har du 25 bönor åt oss? Där, det var alla bönor vi behövde. Tack Harry, vi hade inte klarat utan dig. Här får du ett trollkort. Det har du förtjänat. Tack Harry, vi behövde verkligen. Kom ihåg, du vet ingenting om att vi samlar på bönor. Det är vår lilla hemlighet, eller hur? Kom igen George, vi har ett jobb som väntar. Yeah.